uppfattat. Ah, en lärdomens och kulturens högborg. Martin, kapten. Skeppsorder mottagna. Minska ja, segel. Kapten. Era order. Marsch! Wow, og han blev vildt for panikken. Med panikken, der er altså okay. Jeg ser ikke meget det. What the hell? Vi æsker på det sju haven! Banden redo. Mannar framåt. Till stridsposteringarna, klar för drabbning. Avvaktar vidare order. Jag tror inte. Give me a minute.
Den har ikke peiling til det lille. Befælhavere! Marsj! Man alt man Venstre om! Alt! Hela herren! Befälhavare, era order. Jakta dem! Thank you.
reis tillbaka! Svip undan dem! Ja, det här kommer det slut. Okej. Enkelt byte! Thank you.
lätt att det är ett kick att slappa av ett annan boll. Med jag den i flykten! Seger! Marsch! Såna. Vänster om! Marsch! Come on, fix up, but yeah, of course. I get out of the unit. Okay. Crypt's order mottagen. Kapten! Skeppsorder! Inte farbart vatten, kapten! Halt! Hissa segel! Fienden nalkas! Makten och härligheten är med oss! Ja, marsch! Framåt, marsch! Mannar, framåt! Skeppsorder mottagna! Skeppsorder mottagna! Halt, mannar, halt! Slå läget! Framåt! Bered er! Halt, mannar! Halt, mannar! Hela herren! Skepp går på vatten, befälhavaren! Hela herren! Thank you.
kapten! Allt mannar! Vänster om! Marsch! Alle man på däck! Okay, she helped. Order mottagna. Försegel. Avvaktar vidare order. Skutan är slagfärdig, kapten. Var redo! Aj, aj, kapten. Skottland är de inte har. Beredskap! Ja, jag vet inte, så kommer det att komma bort ut. Ja, jag går med något. Jakta dem! Thank you.
not the best. Era order. Redskap. Marsch framåt. Era order. Okay, jag kommer in att agera. Lägg om kursen. Skeppsorder. Redskap. Skeppsorder mottagna. Utan dröjsmål. En lärdomens och kulturens högborg. Redo? Invälhavare? Avvaktar vidare order. Ett pestus. Inväntar order. Lägg om kursen. Skutan är slagfärdig, kapten. Halt! Kapten, kapten. Aj, aj, kapten. Mål för över. Ja, kapten. Fiende flotta för över. Það gekk til því að fatta þess að hann bara ekki bauð. Bana. Thank you.
skeppsorder! Lägg om kursen! Men jag är med, okej, flott in den lejlen. Inväntar order! Jag har fått pengar innan, men jag hittar. Bakom. Till er tjänst. Ta ett enkelt byte. Hurra! Hurra! Era order. Allt befälhavare. Hela hären. Komma. Ah, spännande. Spännande. Ah. Ett. Utan gummiparten. Kommer bara kapitna. Aj, aj, kapten! Kapten! Order mottagna! Aj, aj, kapten! Får jag inget bot? Nej, jag får inget bot. Okay. Era order! Det är belägrade! Mannar, framåt! Ja, kapten! Så lite grann så läker man skram i tänderna.
bäst mål i den danska kampanjen. Målet är satt under belägring, befälhavare.